Jag håller med han, gubben på ICA i Vällingen. Men ni kom till fel kommun. Jävla jävlar. Har du kameran? Jag har bara filmat där hela tiden. Lille jävla apig jävla. Jag tror inte att kom igen. Ska han steril om jag får den? Ja, han ska ha sig dukt med stryk så han kan stå på benen. Där är en till i svart och vitt. Han har reflexer på jackan.